Dualdi Gaming Extra. Hej och välkommen till Dualdi Gaming Extra med mig Figgen och ett nytt avsnitt av Sims 4 där alla är på jobb och skola och hela faderullan. Hela faderullan är den på och då ska vi se. Maria hittar en brandvägg och hon kan hacka eller så frågar man chefen typ hjälp mig. Jag hade tagit hjälp faktiskt. Okej. Okay. Fick en minus i performance för det. Så hon skulle hacka sitt eget företags brandvägg. Tyckte de var en bättre lösning alltså. Ja ja. Drutsch. Nej, Brad hemma. Richard den andra har fått en lapp. Ritter on it, blah, blah, I might be new girl, blah, blah, blah. Wait and see. Blah, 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 someday, blah, blah. Alaba. Så Richard, eller Richard, Brad, tar och socialiserar lite. Hej, hej, hej! Han känner sig flörtig, ni vet ju hur han är också. Oh, Lempima! Hur tog hon där då? Är du singel? Parnaquab dufa? Samba. Waga fruj. Warba quas. Nurture closenex. Se om han kan ordna till något här. Afflin wadida. Då ska vi se. Richard måste köpa office supplies. Köpa dåliga supplies eller billigare supplies då. Eller köpa säkert kort. Köp samma som senast. Ooh, siwa. Green. Ja, och det blev typ ingenting. Bethate pelka. Benio. Bethate shamagra. Grinoi foy. Oj, där var den. Ja, ah, det var paragras. Okej. Okay. Flazzy. Tjena kexet, står där och smular. Ja, men hörru. Smef blaffa. Hörra, inte gå! Nabi Jörmish. Hörra! Ah, ja, det är en annan tant här. Tjenare! Är hon pensionär? Ja, det är hon. Det spelar ingen roll. Det skiter Brad. Age is just a number. Zarkini month. Aw, zarbs. Tiru. Kan man flirta med pensionärer? Jajamän! Jajamän! Slump. Är du singel? Oh, Pempini. Tuben. Jävla fiskehipster. So. Splorab. Ribaza. Wesabu ukenek. Kapow. Befala linop finili. Sickafish yikla. Gud vad hon var intensiv. Okej, okay. Maria kan huh? Nog föda barn. Veska fram. Jemessa finjo. Wapen now. Jag är bort med för tjejen tidigare där. Ah, Malinay. Abasani. Nej, ska du också gå? Jaha. Han bara står och tittar på. Titta här, har vi någon annan. Hörru. Hej! Vem är detta då? Detta är Nancy Landgrab. En Nancy gift, tror. Ibarra? Ah, Wig Tao. Benba. Är du singel? You're no. Douchebag Brad. No in a prep. Parnaquab dufa? Samba. Shabini Jabid. Okej, hon är gift med Joffrey. Är det något hinder för Brad? Barovi Sensen. Gorge Fariki. Ooh. Det ser väldigt bra ut. Tack så mycket, sa hon då. Kenneth Oy. And Fabi. Har du lust att gå på dejt med mig? Benarp. Agonal Kasoma. Ribau. Okej. Gurgadon. Dorne? Jag kör då. Noba. Renai. One muck brashu. Tipikuna. Benarla. Imagib. On the bird. Dolphus. Chub, Galbador, Sika, Wangini, Wangini Hanram,
Pnerf. Uiba. Kanad. Hon ser jätteuttråkad ut. Så, så. Hej då. Hej, vem är du? Där har vi någon också. Det där är väl... Är det Jamie? Hallå, Jamie. Är det du? Det är Jamie. Hej, more choices. Romance. Igen en kram. Nej, vad har hänt här? De är ovänner med kärlekstjusan. Så att friendly. Du ser jättefin ut, Jimmy. Jag trodde det var mitt barn, säger Brad. Men det var det inte. Fråga om hon är singel. Det vet jag att hon inte är, men... Vem var? Zorben. Bob's a name, my visa. Shivu Fweb, Fweb Valpum. The store. Ja, nu ska vi se om vi kan få det in där på gröna här. Alltså, säger hon också hej då? Valla, säg hej då. Det går inget bra för Brad. Hej, du är kissnödig. Hej. Brad ska jobba nu, okej. Så, alla är på jobbet och skola, men där kommer Maria och ungarna hem. Bra där, Maria. Du, ska du föda barn nu? Dörren. Den har vi här. Hej, Maria. Actions. Nej. Du skulle faktiskt kunna ta en tupplur. Vart där sover du? Så. Nap. Så, varsågod. Och barnen får göra som de vill. Här kommer barnen och alla är jättetrötta. Det borde ju vara dags alltså för Maria att föda snart alltså. Third. Jag tror det är fyra. Nej, det är tre trimester eftersom det heter try. Bom, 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 bom. Fan, måste vi bygga till barnen? Kan man adoptera bort barnen? Eller måste han till barnsäng i alla fall? Bara tog de andra ungarna vägen. Där är du. Vart är du då? Du missar skolbussen eller något. Ser väldigt trött ut. Ja, ni får vara trötta. Barnen får göra som de vill. Maria, Maria. Jättetrött är du. Bra där, du har hittat nytt intresse istället för, vad heter det? Ja, nu kommer lite folk hem. Skitbra. 200, bra där. Yay! Ska se, du kan ta och måla lite. Så vi får pengar. Just det, skulle kunna göra. Skjuta, måla en elak. Nej, Maria är uppe. Hopp. Kan måla ett sovande barn. Så, Berta. Paint from reference. Large. Thank you. Och du ska jobba. Spela lite spel kan du göra. Och sen så ska du ta och oj! Du är det här. Och jävlar vad insomma då. Fan, jag ser ju inte. Det känns nästan stalkervarning på. Men så får det bli. Ding! Sturm! More choices, webb, tack. Fill out the ports. Och du är trött fortfarande. Men ta och sov då. Sleep. Jag ställde tydligen det här stafit lite dåligt. Den här ska vi hänga upp. Det beror på hur värd det blir. Blir det värd mycket pengar, säljer vi den. Sen kan du faktiskt ta och jobba lite. Och du leker, ja, det är bra. Någon skill över upp, jag tror det är social skill eller något sånt där. Okej.
Ja, Ben kan väl komma över. Farbror Ben kommer på besök. Du ska på dass alltså. I'll go on the dass. And then you go open the door. Vem är du då? Larsson. Lär ni er något av det här också? Är Ben här snart? Ben! Berätta om dina idéer eller något. Och sen så får du gå och fylla ut dina... Fylla ut. More choices, web och fill out. Hon har fortfarande ingen aning om att hon blir avmålad här av sin mamma. Jabberhorm. Ja. Maria, du kan upp och hoppa nu faktiskt. Upp. Ska du på toa först också? Jaha du. Mogna ciao. Så. Bezo. Jag är väl snart klar, eller? Hej, hey, Tinka Masterpiece. Bra där, Berta. Hur går det med den här då? 10, level 10 skill. Men då gissar jag att den här ska vi sälja. 1 och 6. Den hade ju varit liksom... Skulle man kunna ha hängt upp här liksom. Lite sinnessjukt tala faktiskt. Oj, fel. Varför kan jag inte sätta den här? Name. Sovande. Boin. Hilde. Får den heta. Sådär, varsågod. Är du klar då, eller ska du måla en till? Du ska måla en till. Vaknar upp och ser en tavla på sig hänga. Det hade jag fått panik över. Vi kan sätta den här då. Tjoff. Är du klar nu? Ja, bra. Då ska du få måla lite till. Confident painting blir jättebra. Nu kommer farbror Ben. Jobb. Jobb. Det tyckte han var roligt, ja. Dansande skelett och spelande korven. Och du och ditt grinande. På riktigt alltså. Är det något avsnitt du inte har grinat framför den där jävla urnan? Jag undrar det alltså. Det är Jamie. Och du mår bra i övrigt, eller? Senare vad det här blir, om det blir något nytt som jag inte sett tidigare. Arrogada. Jag har snart level up där också, det är bra. Då har du maxat den. Alltså, det är ditt enda fritidsintresse är alltså att gråta framför den här urnan. Hopp. Ja, det är ditt val. Lite spontanspelning här av... Av Ben. Inne på toaletten. Ja, det är bra akustik och så vidare. Det blir mysigt. Då vi speedar upp lite. Till tavlan är klar i alla fall. Bra där, Brad. Din gamla... Cheerleader. Dance Captain. Oj, jävlar vad hostig jag. Workout. Jag workar ut lite innan du ska sova. Du är snart level up. Ja, du är trött. Ja, men stop whining. Det var en. Kör en till. En till. Ja, kom igen. Nej, men nu luktar du. Bra där.
tar han ett litet stärkande bad efter det. Och det gör han inte med för... Okej. Han tog en dusch istället. Så, nu får du sova. Pluff. Och hela familjen sover utom Maria som... måste gå på toa. Kan du föda snart eller? Nej. Alla ligger där de ska. Monza! Ja. Tjoff! Gick du upp nu? Det gjorde du. Blev du klar med din tavla? Painting complete. Skitbra. Åh, kolla där. Det var bara 600, så den kan vi ju ta och sätta upp. Den gillar nog Brad. Friendship. Friendship. Jag vet inte riktigt vad, men var heter det? Vi ska sätta den, men... Sätta den i gymmet. Sen ska gymmet flyttas, men... Name. Rom. Jag glömde helt bort att de här tavlorna. Det är barnen sen som ska upp där. Egentligen ska ju Ben upp också, men han bor inte kvar. Brad ser jätteledsen ut. Men, mina kära tittare, vi gör så att vi avslutar för idag. Återställa det där. Jag tror nästan alla sover utom Berta som lagar frukost. Vi får se om barnet kommer i nästa avsnitt helt enkelt. Så jag får tacka så mycket för att ni har tittat. Lämna gärna en kommentar. Tryck gärna tummen upp. Opsan, hoppsan. Så ses vi i nästa avsnitt. Hej! Hej och välkommen till Dual Digim Extra med mig Figgen. I den här videon tänkte jag presentera ett spel som jag tycker var det roligaste under 2015. Jag har inte tagit med några spel som inte är full releaser, det vill säga inte lämnat early access i beta-stadiet. Och vi börjar med plats 10. Farming Simulator 2015. Efter